Nej, ta alla sen. Så det blir inte bra. Ja, men. Jag fångar ju på sig det. Så. Vill du ta mer? B. Släpp lite. Okej. Cuando quieras. Ett, två, tre. Vänta, jag ska läsa en text till dig. Belinda Barrado. Sen första gången jag tog kontakt med dig första juni år 2014 fick du mig att falla. Falla för din intelligens, falla för din godhet och ditt unika sätt att vara. Och framförallt din medkänsla. Jag älskar allt med dig. Första gången jag träffade dina underbara föräldrar så visste jag att du var den rätta för mig. Du inspirerar mig till att dag för dag vilja bli en bättre människa. Och jag lovar att göra allt jag kan för att vara en partner som är perfekt för dig. Och om Gud vill, om ett år så står vi där som man och hustru. Jag vill att det ska vara världens lyckligaste för du förtjänar inget mindre. Och jag kommer göra mitt bästa för att du alltid ska bära på ditt leende. Du är världens underbaraste gåva som Gud har skänkt mig i detta liv. Och därför tackar jag alltid Gud att han väglett oss till varandra. Och jag ser fram emot till att mitt efternamn blir ditt. Och att vår kärlek ska skapa en familj. Min röst skakar och mitt hjärta slår i en rasande takt. Och jag skulle kunna fortsätta beskriva min kärlek till dig. Men inga ord är tillräckliga nog. Den 30 juni fick jag dina föräldrars välsignelse. Och nu till den stora frågan. Belinda Barrado. Mitt livs partner, min andra halva, min bästa vän, mitt hjärta. Vill du dela resten av livet med mig? Ja. Vilken finger är det då? Oh my god, jag dör för dig. Varför gråter du? Ja. Oh my god. Va? Men jag var beredd. Va? Men jag var beredd på det här. Misstänkte du inget? Jag dör för dig. Ja.